Hej, jag heter Johanna Tyr och jag kommer att leda en av verkstäderna vid Nordklang i sommar. Där kommer du att få jobba med svenska och nordiska folkliga koraler och polskor. Vi kommer att jobba med idiom, placering, ornamentik och du kommer att få sjunga i mina arrangemang. Anmäl dig nu och varmt välkommen!